tillbaka. Fly. Vänta, så AWP. Antar. I've got connector. oj vad jag plantade. Du har 5 assister, men ändå liksom, vad fan. Plentor. From Chester up. Chester up, oh my god. Har du glassgubbe i ditt rum? Ja. What the fuck? Kolla Tilda, hon, det var vi nere vid. Vi var trotskade. Viola, Hugo, Viola, Hugo. Hugo, Vitsala! Nu går ni 4B alltså, hallå. Fan, jag lyssnar på Chester. Ja, Tilda hasslade glassgubben ner från affär. Och jag slår en bak på soffan. Lång 2. Hur många lång? 3. 3 lång. 3 lång. Åh, krimmer! Krimmer! Vad fan händer? Du är ju bäst, okej, alltså det var liksom. Om jag hade gjort det här hade en kärn för mig, som du gjorde det där så. Det var ju asnäckt Hugo, fan du är ju bra. Ska jag shadowplaya det där? Okej.